Programledaren Jenny Alversjö är utan tvekan en av Nyhetsmorgons mest rutinerade profiler. Hon leder TV4:s morgonshow med bravur och säker hand, ibland även på helgerna utan någon programledarkollega vid sin sida. TV4-profilen har genom åren varit med om livets upp- och nedgångar. För några år sedan kunde tittarna till sin stora fasa läsa att Jenny drabbats av en hjärnblödning. Hon opererades 2020 och allt gick tack och lov bra. Så obeskrivligt glad och lättad. Herregud vilken resa det varit, skrev Jenny då på Instagram, och passade också på att tacka vårdpersonalen. En gladare nyhet kunde Jenny berätta hösten 2019 då hon träffades av Amors pilar. Sedan dess kilar hon stadigt med pojkvännen Anders. Han fick ju se alla sidor av mig ganska direkt. Och när man är som svagast och behöver andra som allra mest, vem är man då? På sätt och vis är jag glad för det nu. För vi kom varandra oerhört nära, sa Jenny Alversjö till Amelia för en tid sedan. Hon tackade då också Anders för det stöd han gav henne under den tuffa tiden efter hjärnblödningen. Men nu har Jenny Alversjö tvingats möta en av livets motgångar. TV4-stjärnan berättar på Instagram att hon förlorat sin pappa. Livet är glädje och sorg, ibland med bara några få dagar emellan, skriver Jenny Alversjö på Instagram och fortsätter. I morse somnade vår älskade och underbara pappa in. Saknaden är enorm. Tack för allt min fina pappis. Du lever för evigt kvar i mitt hjärta. Alversjö stöttas nu av sina kollegor på TV4. Flera har valt att lämna sina kondolenser i kommentarsfältet till Jennys inlägg. Stora och varma kramar till dig och familjen, skriver TV4-kollegan Maria Forsblom till Jenny. Käraste du, så nära och ändå så långt borta. Beklagar djupt. Kram, skriver stjärnkocken Erik Videgård, känd från bland annat Nyhetsmorgon. Finaste pappa, beklagar din sorg Jenny. Massa kramar, skriver Soraya Lavasani.